vilken härlig dag kommer det bli idag med vår älskade Björn. En varm applåd till kära Björn. Välkommen. Härlig, härlig. Varsågod kära Björn. Tack. Välkommen. Min kära Björn, kan du berätta till oss från Linköping till Vårbygård? Ordet till dig och berätta till oss och alla andra. Varför du har kommit och flyttat till Vårbygård från Linköping? Ja, det är en bra början, för det är ju slumpen styr så mycket i våra liv. Ja. Och det här var ingenting som jag planerade, att jag skulle komma till Vårby och sen kunna sitta här med dig och prata om med hjärtat i Vårby. Utan född i Linköping, slut på 40-talet. Ja. Jag tillhör alltså den här 40-talistgenerationen som ibland är betraktad som proppen Orvar eller stora köttberget. Och påstås hindra yngre människor att komma ut på arbetsmarknaden. Ja. Jag tror inte riktigt på det där. Men det är klart att varje generation får ju sina epitet. Ja. Nåväl, hur gick det här till då, vill du veta? Och jag började plugga filmvetenskap i Stockholm. Okej. Efter att jag hade gjort gymnasiet, tagit studenten. Jag tog studenten 1968. Det var den sista riktiga studentexamen med de här otäcka sensorerna som förhörde oss i flera timmar. Och sen fick man ta på sig den vita mössan. Eller också blev man kuggad och fick inte vara med på festen efteråt. Det här? Okay. Men jag gjorde lumpen och sen skulle man ju börja plugga någonting då, för att gymnasiet räckte ju inte och kom ut på arbetsmarknaden. Och då var jag intresserad av film, hade jag varit sen jag var liten. Och då åkte jag upp till Stockholm och läste filmvetenskap. Och så kompletterade jag det med litteraturvetenskap och så småningom teatervetenskap. Och det var när jag skulle läsa den sista terminen för att få ihop en filkand. Då skedde det i Stockholm igen, och då hade jag ingenstans att bo. Och då var jag trött på det här att bo i något rum hos någon som jag hade gjort tidigare. Och då åkte jag upp till Stockholm, och då fanns det på den tiden olika såna här någon slags bostadsfirmor som bestod av en person bakom en disk och en telefon och i stort sett ingenting mer. Och de där, de tog alltså betalt för att tipsa en om vad det kunde finnas lediga hyreslägenheter. Och så hade de själva läst det här i Dagens Nyheter eller Svenska Dagbladet, men det visste ju inte jag. Så jag hamnade på en sån där byrå inne i stan. Mm. Och så sa han, finns en etta i Vårby gård? Ja, var ligger det? Ja, du sätter dig på tunnelbanan där och så åker du åt det hållet. Ja, det var ju 10 stationer ut. Och just det, jag i Vårby gård, och det var man mest byggkranar och jag fattade ingenting. Jag hade en adress. Och jag gick ner till Mälaren, för det såg vackert ut. Jag märkte att jag passerade ett gravfält, för det var såna här kullar. Och det var inte appen den tiden. Nej, precis. Men jag hade kanske någon hint om att det här kan vara vikingatida gravar. Och så kom jag ner till en busshållplats. Jag såg Mälaren och jag såg herrgården som man kallade Vårby slott, men det visste inte jag då. Och så träffade jag en kvinna där, en pensionär, som berättade att jag frågade efter den här adressen. Och hon förklarade att hon stod och plockade hallon i några hallonsnår bakom busshållplatsen. Och så sa hon att hon hade jobbat där på slottet då, på 30-talet som sjuksyra för TBC-sjuka kvinnor som bodades där. Så man fick lite av områdets historia som idag vet vad kännetecknar Vårby. Precis. Nämligen omsorg och vård sedan många år tillbaka. Till och med sen 1700-talet, och vi hade Vårby källa som var en kuranstalt. Va? Folk gick och badade och drack vatten, källvatten, för att bota alla möjliga sjukdomar. Nej, men sen kom jag upp då på Duberget. Där fanns det ju ett gammalt villaområde som är kvar idag och under ganska stor omvandling. Och så fanns det två hyreslängor alldeles nybyggda. Och där i nummer 32 då så ringde jag på. Och då var det en kvinna i min ålder där som hade originalkontraktet, men hon skulle plugga på en folkhögskola någonstans i södra Sverige, så hon behövde hyra ut lägenheten i
i andra hand. Och då fick jag hyra den. Det var några till som var samtidigt, men hon bad ut mig. Och så, dessutom så fick jag hyran subventionerad av henne. Den var nämligen delvis möblerad. Det fanns ett köksbord och några stolar. Och så skulle jag betala, jag tror det var 400 kronor. Den tiden? Den tiden. Men hennes hyra tror jag var 475. Var det billigt? Så jag fick det billigt. Wow. Fast det var... Och ja, så där bodde jag så småningom, så kom min flickvän upp från Linköping också. Ja. Så vi bodde i den här ettan på 45 kvadratmeter i ett antal år. Så då blev det Vårby Gård. Ja. Så du bygger upp familjen medan du pluggar. Och sen det är helt otroligt. Drygt 20 år jobbade du som chefredaktör. Ja. Fascinerande. Kan du berätta om... erfarenheter som du har under så många år, 20 år, wow! Ja, det är väldigt länge och kanske för länge. Ja, men efter utbildningen? Ja, jag började ju inte som chefredaktör, utan jag var reporter på lite olika dagstidningar. Jag började med Växjöbladet och Dagens Nyheter jobbade jag på ett tag. De hade olika förortsbilag och jag jobbade på något som heter D-Nord. Mm. Och sen var jag lärare en period på Journalisthögskolan. Okej. Okay. Och författade min första bok faktiskt under den tiden. Som var en handbok i journalistik. Men sen sen hamnade jag på Länstidningen i Södertälje. Först som sommarvikarie och sen fastanställd där. Och där var jag fram till 1987. Och då fick jag chansen att bli chefredaktör på en stor fackförbundstidning. Yeah. Som då hette SIF-tidningen. Och vände sig till industritjänstemännen som då var fackligt organiserade. Och där var jag då en massa år. Och sen mot slutet då av min yrkesbana så att säga, så slog SIF sig samman med ett annat fackförbund som heter HTF, Handelstjänstemannaförbundet. Yeah, yeah. Och då bildades den här facket som finns idag som heter Unionen. Och som har alltså över 600 000 medlemmar. Yeah. Det är Sveriges största fackförbund nu. Större än Metall och Kommunal. Och ett av de största och faktiskt ekonomiskt starkaste fackförbunden i hela världen. Beroende på att under många år under 60- och 70-talet så hade de duktiga kapitalförvaltare som byggde upp genom aktieplaceringar. Och investeringar i fastighet, så bidrar de upp ett stort kapital som ytterst då är en konfliktfond att strejka med om man behöver. Ja. Och när jag kom till den här tidningen då som nybliven chefredaktör, då gick SIF ut i en jättestor konflikt. Och det var ganska roligt för mig då som hade, förutom de tidningar jag nämnde här nyss, så hade jag jobbat ideellt som kulturskribent i tidningen Gnistan. Mm. Som gavs ut av ett marxistiskt parti som heter SKP. Okay. Sveriges kommunistiska parti. Yeah. Och det var en väldigt bra tidning. Alltså den kom en gång i veckan och sen var det två gånger i veckan. Och det var en bra nyhetstidning. Och då var det så spännande att det hade jag liksom kanske skrivit mycket om filmer och teaterpjäser och böcker som tog upp det med strejkerna, strejkvapnet, va? Arbetarklassens kamp och så här. Mm. Och då hamnade jag på en tidning som chef. Jag fick börja med att vara med på nattmanglingar under den där strejken och de förhandlingar som så småningom ledde fram till ett fredsslut och ett avtal. Mm. Dagens ämne är med hjärtat i Vårby. Fascinerande. Ja, hjärtat verkligen brinner för det här. När vi ser resultatet. Ja. Fantastiskt. Berätta lite om det här. Ja. Jo, alltså under de här åren då, när vi blev bofasta här i Vårby. Och vi var ju då i 20-25 års åldern. Och så kom man i kontakt med andra människor i den åldern som alla var ju inflyttade. Yeah. Men det var ett nytt område, det var en gammal jordbruksbygd som plötsligt hade genomgått en jätterevolution, om man använder uttrycket. Va? Blivit ett miljonprogramsområde. Och alla var invandrare, är noga med att påpeka. Vare sig man kom från Chile, Turkiet eller Jugoslavien eller Finland. Eller från andra orter i Sverige.
som jag som kom från Linköping då, och min flickvän. Alla var vi invandrare på ganska lika villkor. Och det gällde för oss att göra någonting av det här området. För man såg ju ganska tidigt att många trasiga människor hade också flyttat in här. Ensamstående män utan jobb. Ensamstående mammor, skilda med småbarn. Och de där människorna, de blev ju sittande i sina lägenheter. Och då var det ju viktigt att det fanns föreningar i området, vilket det gjorde. Det fanns två jugoslaviska föreningar, nej två latinamerikanska, en jugoslavisk, minst en finsk och sådär, va. Men, och så var det vi då, vi var liksom barn av det här 68, sen Paris 68, demonstrationerna mot USAs imperialistiska krig i Vietnam. Den rörelsen skapade ju den vänstervågen i Sverige. Och vänstervågen skapade ganska många små partier, vänster om Socialdemokraterna och Vänsterpartiet. Och det här, vi som hamnade där i Åby gård, av någon anledning eller olika anledningar, så kom vi att tillhöra SKP då. Och nu när jag visste redan då att så småningom måste man dokumentera det här på något sätt, då, det som hände de här åren. Och jag menar, på vårt partiprogram så fanns ju en väpnad revolution, men det var ju ingen som av oss som gick och inbildades att den skulle inträffa då på 1970-talet, utan vi sa så här: revolutionen står inte på dagordningen, utan på dagordningen står det att hjälpa människorna i deras bostadsområde med att få ner hyrorna. Vi hade ett krav som heter hyresstopp, körde med banderoll och demonstrationer. Vi ville ha fler plats på dagis så att bägge föräldrarna kunde jobba. Vi ville förhindra genomfartstrafiken i Vårby, och både i Vårby och Vårby gård och Masmo och Vårby Haga här, så var det väldigt trafikerat. Och vi ville utveckla stränderna här till fina grönområden. Och där ingick ju då att motsätta sig exploatering. För att eftersom det hade byggts så många lägenheter, bodde så många människor på en gång, så ville vi inte att grönområdena skulle förstöras. För att de som låg närmast vattnet, de var ju väldigt attraktiva för olika byggherrar. Och det fanns ju planer på enorma höghus på stränderna och bryggor ända ut i fjärden. Och det där var en av de första kampfrågorna för oss. Och som jag även sen långt efteråt, jag till helt nyligen, håller jag på att kämpa med precis samma frågor. Va? Yeah. Ja, och då, men under det här då, hyresarbetet och det här politiska arbetet, så började jag också forska om områdets historia. Och det är då branden börjar, och det här med hjärta. Då jag förstår att jag är en del av Vårby. Och det började ju då med att jag hittade en museiskrift som Stadsmuseet har gett ut, som hette någonting söder om Skärholmen, tror jag. Och där hittade jag första gången uppgiften om att en 14-årig, knappt 14-årig statarpojke som heter Otto Ludvig Jonsson, 1871 så hade han hittat en silverskatt från vikingatiden i Vårby gård under en stor sten. Och han var då ute för att hämta ris, som det står, betyder ris och elda med. För han bodde med sin mamma och sina syskon. De var inhysejon på Vårby godset. Så de hade ju ingen lön, utan de bodde där på godsägarens, det var ju den tidens fattigvård, kan man säga. Det fanns ett fattighus inne i Huddinge centralort, men i socknen. Men det vanliga var då att gårdarna fick ta hand om sina som hade varit piger och drängar. När de blev gamla och inte orkade längre, då fick de bo kvar, men då kallades de för inhysejon. Yeah. Och tänk då för de barnen som växer upp i sådana unkna miljöer med löss och gamla människor som inte har något hopp kvar. Och den här stackare grabben då, han är ute och letar bränsle. Och han får inte ta vad som helst, han får inte ta koppargrenar eller ta ut, utan han får ju gå och rafsa på marken. Och så upptäcker han det under en stor sten nära Mälaren. För det här finns beskrivet då av kronofogden som sen tillkallas. Och sticker upp ett metallföremål. Och i boken gissar jag mig till när jag beskriver det här. Det kanske var något djur som hade åt och bökat där. Någon räv eller någon grävling.
För de här, den där lilla metallstycket hade legat i jorden i 900 år. Och så kommer den här 14-årige fattiga statarungen och rycker upp det där och hittar... Säger skatten, säger här är jag, ta mig. En stor ring och han putsar av det, den är guldfärgad. Det är förgyllt silver, det förstår han kanske inte ens. Och han börjar och rota och hitta mer och mer. Wow! Och så småningom då så blir ju hela den där skatten, han rusar givetvis hem till sin mamma och berättar det här. Och det är ju så fascinerande för att jag tror alla pojkar, så kanske även flickor, men jag tror i första hand pojkar som i alla fall på min tid, man växte upp med böcker som heter Skattkammarön och sånt där, alltså äventyrsberättelser och piratskepp som gick i sank och så på havets botten så låg det någon skattkista. Och hur ska man hitta den? Va? Det gjordes kartor och skepp åkte ut. Va? Och här kommer den här ungen. Precis. Och oförhappande så hittar han den här silverskatten. Som fortfarande, den förvaras på Historiska museet. Ja. Och den betraktas fortfarande som den största silverskatten från vikingatiden som har hittats i Sörmland. Mm. Den betraktades som så värdefull så att han kongliga myntet som det hette, de gav en hittelön. Ja, nu höll jag på att glömma vad den var, men i alla fall så motsvarade belopp, jag tror det var 250 riksdaler. Och det motsvarade på den tiden en hel årslön för en lantarbetare. Så vad är det idag? Jag skulle säga att det är 400 000 om året. Det påverkade kanske hans liv och familjen. Ja, det trodde ju jag. Så att jag blev så fascinerad och tänkte att när jag får tid så måste jag forska i det här, i hela hans liv och se vad som hände. Och jag var ju då, ja, det måste jag, han kanske utvandrade till USA sen med sin familj och skapade sig en helt annan framtid. Men jag så småningom då fick den här möjligheten att jag skrev 200 sidor då på 80-talet i den här boken. Men sen fick jag barn och jag blev chefredaktör som sagt och jag orkar inte skriva. Så inte förrän jag gick i avtalspension då 2009 så började jag ta tag i det här skrivandet igen. Men kanske du orkade, men du tänkte okej, det kan vara kvar när jag blir pensionär. Du ska börja med äventyret för det här. Eller hur? Så vilket kapital tycker du att du vill uppmärksamma idag om det här boken? Ja, alltså jag tycker att det här med silverskatten fortfarande är på något sätt embryo till hela den här historien. Och då gick jag och satte mig på Huddinge församling och sån här mikrofischapparat. Man fick ju migrän och man satt och snurrade på dem där och såg det förlimret hela tiden. Med gamla kyrkböcker, du vet, och tydade dem med prosternas och kyrkoherdarnas handstil på 1800-talet. Och hittade hans födelse. Och då upptäckte jag direkt att han fick inte ens ett nummer i kyrkoboken. Det är för att han var oäktig. De var inte gifta, hans föräldrar. Oj. Mamman var då änka efter en torpare. Kolartorp vid Kungens Kurva. Inte så långt härifrån. Sen hade hon ju fått ihop det med en dräng på vår begård. Som var då Ottos pappa. Men det är för att de inte var... Då kallades de oäktiga. Det skrev man in då på den tiden i kyrkboken. Yeah. Oäkting. Oä stod det. Och då fick han inget nummer. Så där börjar liksom den här diskrimineringen av honom. Sen forskade jag vidare och märkte att han... Jag kan följa hela hans... När han gifter sig, han får barn. Och han är statare. Och de flyttar runt i gård efter gård. De flyttar minst en gång om året. Men i alla fall, det här pengar hjälpte till att... Nej. Nej. Det finns ingen som tyder på det. Utan de är fattiga statare nästan till döddagar. Till slut är han arbetare på en kemifabrik inne vid Norra Bantorget. KB Vitrum, då är han arbetare. Och sen har han säkert någon slags pension. Mm. När han så småningom dör i cancer. Då är han rätt gammal ändå. Mm. Nej. Och då undrar jag, varför fick det ingen verkan? Och min teori, för det går inte att hitta fakta, det är att när den här hittelönen, det var väl hans mamma som fick den då, han var ju minderårig, han var knappt 14. Och då gick hon säkert med pengarna till godsägaren, eller att godsägaren sökte upp henne och sa, nu har ni ju pengar plötsligt, då får ni betala för er. Och ni är ju bott här gratis nu, som inhysion i ett antal år. Så jag tror att godsägaren la beslag på hittelönen.
Så den här pengen hjälpte inte till? Nej. Att förvandla livet? Nej. Och sen då när jag insåg det så ville jag ändå, tänk om jag kan hitta en levande släkting till Otto. Ja, precis. Men du har inte genom det forskning, du har inte. Jo. Har du inte? Och det lyckades jag med. Och det är också beskrivet i boken här. Jag hittade till slut, hans förstfödda son hade ett barn. Fascinerande. Så han, ett levande barnbarn. Det var en busschaufför som bodde i Årsta. Och jag tog kontakt med honom och åkte hem till honom och satt och fika. Och han visade mig ett fåtal föremål som fanns kvar då från hans farfar. Och en grej var ett fotografi som han gav mig av sin farfar. Förmodligen taget när han fyllde 50. Sitter med sin fru och två av sönerna. Taget i en ateljé i Gamla stan. Det var fantastiskt för mig att sitta med den bilden. När jag följt i hans liv alltså. Och så bjöd jag ut då den här släktingen till vår begård och så gick vi. Jag hade på den tiden gruppvandringar med folk i områdshistoria. Mm. Och så kom vi till den här platsen då. Ingen vet exakt var skatten hittades. Ja. Men jag har olika teorier där också. För det var ju under en sten va? Och jag vet en sten i slänt där det bör ha varit. Så det gick vi runt då med honom och det var fantastiskt. Och så fick jag också veta att han trodde att, han berättade att farfar var en väldigt fåordig man, pratade nästan aldrig med barnbarnen. Men den här släktingen trodde att Otto hade hittat skatten i brännkyrka, alltså när han gick och plöjde efter häst på åken. Och det är ju helt fel. Så han visste inte att han hade hittat en som barn här i Årby gård. Det fick han lära sig. Ja. Om mig. Ja. Fascinerande. Ja. Du hade ett uppdrag. Tänk. Du hade ett uppdrag från Linköping. Du ska komma här och sen när du blir pensionär kommer det här boken. Mm. Kära Björn. Du är en äldre som engagerar dig i Vårby Fittiga Hembygdsförening. Kan du berätta till oss om din engagemang och din satsning på den här föreningslivet? Gärna. Och det här blev en följd av att det arbete som vi gjorde i vår begård, det politiska arbetet, det var ju inte riktigt frukt. Ingen av oss kom in i fullmäktige. Och sen det där lilla partiet, det tynade bort. Och då, själv hade jag ju då mer och mer blivit intresserad av miljöfrågor och områdets historia som sagt. Va? Och då fanns det en förening som hette Fittjabro Miljöverkstad. Fittjabro är borta, var då en hel bebyggelse, en gammal bruksmiljö, massa träkåkar, ett garveri, en gammal dansbana, mormors dansbana, det röda kaféet, gröna kaféet på andra sidan. Och allt det där utplånades då i slutet på 70-talet när man drog den här motorleden, Botkyrkaleden eller Glömstavägen som vi säger. Och det där hade folk då i Fittjabro Miljöverkstad försökt förhindra i många år och lyckats. Men då var det, och då kände vi, istället för att lägga ner, det var ju ett nederlag för vårt miljöarbete, men istället för att lägga ner den. Det var en aktionsgrupp mer än en traditionell förening. Så bestämde vi ombilda den till en hembygdsförening. Och tänkte att då kanske vi får lite mera folk. Men vi vill inte ha en hembygdsförening som bara bryr sig om det gamla. Det som är borta och skövlat. Utan vi ville vara en samhällsbyggande kraft. Så vi sa att vi ska med en gång bli en remissinstans i alla såna här byggnadsfrågor som Huddinge. Sådana planer i det här området. Och då bildar vi Vårby Fittiga Hembygdsförening för att också knyta ihop bron, förena i två kommuner. Huddinge kommun och Botkyrka. Ja, precis. Och då blev jag faktiskt föreningens första ordförande. Den bildades 1984. och satt på den posten i ett par år och sen var jag med i styrelsen i många år. Framförallt som sekreterare, eftersom jag var skrivkunnig. Men sen läste jag på det där styrelsearbetet och hoppade av. Men jag är fortfarande då ansvarig för remissyttranden i vårdområdet
också ansvariga för vårdkasen. Wow. Och du vet ju att Shabnam inte... Jag måste göra en varm app med den här satsningen. Oj, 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 oj. Ja. Och det berättar jag igen om. Det är en satsning som tog sin början 1998. Och då var det faktiskt så att det var inte föreningens förtjänst egentligen. Utan då fanns det kommundelsnämnder i Huddinge. Och kommundelsnämnden i Vårby hade en engagerad kultursekreterare som hette Irene Akras. Och hon tog kontakt med mig i föreningen, vi kände varandra sedan tidigare, och frågade, skulle vi inte kunna göra någonting tillsammans? Hon visste ju då att Vårby var en gammal vårdkaseby. Mm. Alltså namnet Vårby kommer från det fornordiska Vardby, som betyder byn vid vakten. Och det är precis som Vårberg och Varberg. Det är gamla byar där man hade en stor vårdkase som var varningseldar som tändes när fienden nalkades från sjösidan. Och vårdbykasen, den ingick i en kedja om fyra stora vårdkasar från inloppet till Stockholm. Det var innan Stockholm fanns, men Brunkebergsåsen fanns. Och där stod den första vårdkasen. Och sen stod det en på Kungshatt i Mälaren. Och den tredje stod i Vårby. Och den fjärde i det som heter Bockholmsundet mellan Huddinge och Ekerö. Och de här kasarna skulle varna Birka. Vid vikingastaden Birka på 800- och 900-talet ifall det trängde in fientliga sjötidskrafter i Mälaren. Och då tände eld på dem. Ja, tände man eld. Ja. Och då hann folk fly, de hann gräva ner sina silverskatter. Det var så den skatten kom ner i jorden. Precis. Måste det ha varit. Wow. Och så hann man bilda för försvar och så. Tyvärr måste ju de här människorna som bodde i Vårby då, den vikingahövdingen här, han och hans familj måste ha dödats eller tillfångatagits och blivit trälar. Och kanske förts ut ur landet eftersom skatten aldrig grävdes upp av dem igen. Den låg ju där i 900 år tills statarfolken hittade den. Bara det är ju så fascinerande. Så att... Och det är så fantastiskt som en kedja att hålla ihop. Men då kommunen, deras arbetslag på naturvårdsenheten hjälpte oss att bygga en vårdkasse, släpade upp virke dit. Och sen höll jag då ett föredrag där på Korpberget, bygger vi den, om vårdkasernas historia. Och så hade vi musiker som spelade trummor och lite allt möjligt. Och så tände vi på den där, va? Och detta har vi hållit på med sedan 1998 med 2 års undantag då det var för brandfarligt att tända. Brandmyndigheten gav inte tillåtelse och vi vill ju inte bränna ner skogen där uppe. Gammal fin urskog nästan. Nej, en lördag i oktober, en lördag kväll så sker det där. Det är fantastiskt. Så att det är ju samarbete mellan oss och kommunen kan man säga då. Och det är helt otroligt att det är du som är en eldsjäl. Det är du som tar vara på den här historien. Och jag trodde ju... Det varje år. Det här kan vi köra 1 eller 2 år trodde jag då när vi började. Sen när folk, de är intresserade. Nej, vi drar minst 40. Men, alltså förra året var det ösregn. Ja. Det enda gången. Ja, det kom ett 40-tal människor ja, i alla fall. Visst. Jag tycker det. Och det kan bli ett par hundra där uppe på berget. Det är fascinerande. Och det är så magiskt när man tänder den och då har solen gått ner. Det är en fantastisk utsikt över Mälaren därifrån. Och så har vi något, nu har vi ett band som heter Falska Gäss och spelar medeltida toner. På stränginstrument och trummor och säckpipor. Ah, riktigt magiskt. Ah. Ah, tack för att du finns, kära Björn. Jättetacksam att du är här och att du finns för oss alla på Jordhistorien. En varm applåd till vår kära Björn. Wow!